Så vi behöver 400 credits för company cruisern. Ja, jag har köpt lite fyllklumpar så. Scrap left, så vi kan se alltihopa. Ja, jo. Direkt. Jo, det är ganska skannare att se specifikt också vilka som är kvar. Är det magneter på? Ja, det är magneter. Hur tror du det är annars man... Magneter på vadå? Köpe. Hur ska man annars transportera en lastbil? Ska vi se här. Jo, nytt ställe? Va? Är det nytt ställe för dig? Ja. Yes. Vad säger du? Jag ser vilken stark skanner. Ja så. Jag kunde se en här igenom väggen. Jaha, det är kanske, ja, men det är kanske inte alla väggar som är solida. Funkar hissen. Typ. Shit, jag tror att den går högt upp. Ganska vertikalbana här. Ja, oh, fucking. Jag hittade en kundvagn här. Jag har Firesen här uppe. Okej. Okay. Någonting där. Ja, oh, nyckel. Det var ingenting där inne. Men jag vet Maxwell är på andra sidan. Där är han. Ska vi toggla hans musik. Där. Ska vi se om det är någonting med det här. Jag har faktiskt inte kört den här banan tidigare. Så Firex, den är bara på andra sidan här. Jaha. Men kör vi med Otter? Nej, vi kör inte med, vad heter de, så det är garanterat han. Vad heter den? Mimic? Ja, jag har Mimix. Ja. Jag tror inte, om det inte är ljus där inne så är det ingenting där. Så det blir bit jag upptäckt. Mattias? Ja? Har du hittat något? Ja, två grejer. Ja, vi hittar en kundvagn då, Maxwell. Undrar vars monster spanar så här. Filip, är det du som är där nere? Nej, det är jag. Det är jag som är här nere. Jag har lite grejer här om du vill ta och mer om ut. Ja, jag kan ta ut då. Så vi har hittills hittat 4 grejer, så det lär ju vara 5 grejer till. Tack. Oj då. Vem är det som upptäckte då? Okej, han har gått in med de grejerna. Ja, det kanske var han som såg någon. Någon grej. Jaha, det är en bomba. De är inte så farlig. Hallå? Mattias? Jag måste gå. Hallå?
kan han bli? En massa grejer. Jag tror att folk snabbast vägen över i fire exit. Mattias? Mattias? Ja? Jag såg att du hade hittat massa grejer. Ja, det är... jag har kastat ner två grejer. Okej. Okay. Plus det finns en apparatus här uppe. Längst upp, eller? Jag går ut på den här. Åh, oh, shit. Jaha. Tissen. Var är Filip? Han är i skeppen. Så har du tagit de två andra? Jag har tagit ut dem i alla fall. Vi tar dem bort till skeppet så. Yes. Sen kan vi gå och ta apparatusen. Ja. Yeah. Fan är det där? Det är såna där då. Peepers. De är väl inte farliga, men... De är inte farliga, men de tynger ner den. Okej. Okay. Aha. Det var en grej till. Nej, det där är en fake spelare. Så. Mm. Det kan vara två för apparatus. Ja, sep. Jag tror. Jag tror att man behöver ha två, ja. Men om vi håller på att bli lärare så kanske vi drar. Ja, jo. Det är nog bäst så. Vi har ju resten. Dumt att riskera. Filiberg av AFK. Ja, det verkar som att det måste ha blivit någonting. Vi hittade ingen flashbang eller någonting. Verkar inte som det. Nej. Ja, men då drar vi. Yes, gör så. För jag har ju lagt till moddet där vi kan få pengar från att döda monster också. Och de där kan man döda igen, antingen slå på dem eller att använda någon typ av flash på dem. Det är de på flashen. Ja. Jag har ju lagt till Black Mesa som en måne som man kan åka till. Black Mesa? Black Mesa från Half-Life. Ja. Hur är det jag känner till? Gratis dessutom. Ja, yes, då laddar ni era grejer. Du gjorde precis. Och jag landar med. Håller bara på att käka en glass. Gör så. Glass är gott. Now arriving at Sector C test labs and control facilities. Mm. Okej. Hörde ni? Går det bara gå över där utan problem. Yes. Ja, nu är det bara gå in här. Det är rätt. Okej. Så de nya interna verkar ju funka bara fint. Det här är en moddad bana. Det här är typ det är Black Mesa från Half-Life. Åh, här är en dörr. Nej, jag har aldrig spelat på Half-Life. Nej, inte jag heller, men jag har väl spelat Garry's Mod. Vadå? Jag har aldrig sett den här banan. Nej, det... Jag tror att det är början av spelet, faktiskt. Häftiga effekter. Awesome sauce. Yes. Så nöjd att det funkar äntligen. Nu är det bara frågan om att hitta allt loot. Okej, okay, den var stängd. Ganska ljus bana så man behöver ju inte ha ficklampan på hela tiden. Så det är ju skönt.
Jag tror att det finns en viss tendens i Lethal Company mappgörare att göra sina banor lite mörkare än vad det behövs. Det är ingenting mer där åt det hållet. Ja, vi... Ja, ja, precis. Ja, ja. Jag tror inte den gör någon skada faktiskt. Men nej, de brukar vara bra värda. Kom, det är ingenting där inne. Oh! Vad ses? Vad hittar du? Hallå? Är det typ Hepon? Ja, ah, de funkar. Ja, precis. Det är ju grymt. Liksom en gratis... Nej, jag tar den. Nej, gör det. Undrar om de fungerar på andra banor än i tappar. Jag skulle gissa på att de funkar på andra banor. Jag går och kollar efter mer grejer. Jag kollar på efter mer grejer. Hallå? Jag kan höra dig. Gratis walkie-talkie säger alltid bra. Nej, jag tror att man visar vad som är framför. Nej, det är väl den setbacken de har. What the fuck? Jag hittade en shotgun. What? Ja. Ska vi se. Jag tycker radion fungerar bra som en night vision camera. Där. What? Shit, tack då. Ja, det gick bra. Jag kan ta hans kropp. Ja, ah, jo, det är ett mod som jag har lagt till. Nice, då tar jag. Vad hette, trycka på 1, 2, 3, 4 funkar också för, vad hette... Trycka 1, 2, 3, 4 funkar med toolbars också. What the fuck? Jag måste ta mig tillbaks. Varför fick jag inte tillbaks? Oh, vänta, det är... Oh, du skrämde skit nu med. Det är en coilhead åt det hållet. Men... men och vi kan ju hämta... Det är, vad heter... Bottles där borta som vi skulle kunna hämta. Då behöver jag någon som hjälper mig. Shit. Ja, jag kan hjälpa dig. Bakom den där dörren ska den vara. Vem är det där? Hallå? Ja. Ah, okej. Okay. Ah, shit. Nu är jag lite på edge. Bakom den där dörren är det en coilhead. Oh. Som ni hör. Ja, jag hör den. Oh! Okej, okay, jag håller koll på han. Så får du... Så får ni gå... Till vänster ska de vara. Flaskorna då? Ja, rätt håll. Till vänster där du går in där. Ah, shit. Ja, men backa bara. Jag kan hålla koll på den. Ja, nu går jag och hjälp. Filip. Varsågod. Ja. Yes. Alltså, stäng dörrarna efter oss. Kan de öppna dörrar? Jag tror att de har problem med öppna dörrar. Så om jag kan leda den där hitåt så kan jag stänga de här dörrarna. Men gå ni, så jag fixar den.
Så, spräng. Oh shit. Har du något skott kvar i shotgunen? Nej, jag har använt upp dem. Aj, så kan det gå. Så jag tror att det blir väldigt fort väldigt farligt på den där banan. Jag tror att det är nästan som... jag vet inte varför den är gratis, men det känns mer som en betald månad. Vill ni köra på Black Mesa igen, eller? Ja, vi kör den igen. Ja, visst. Man kunde väl fänga att ta kort på grejer. Ja, jo, precis. Om man tar kort på monster så får man pengar utav det. Undrar om det kommer... Ja, precis. Jag tror att den här ska vara egentligen betald, men... Ja, jo, det är mer walkie-talkies här. Gratis walkie-talkies på någon annan. Ja, jo, precis. Men jag tror att den ska vara kosta lite mer än vad den gör. Stängt. Foxin event. Men det var sån här led. Ingenstans. Nej, det är ingenting längst upp i trappan. Ingenting i de här heller. Real fake doors. Fire exit den här. Cool. Det här var ett stort rum. Det går bra. Tittills vi hittar en fire exit här. Ja, där vi. Bottles. Right. Jag hörde en nutcracker. Jag står här borta. Ja, åt det hållet. Så tricket med dem, när de tittar runt så där, då ska man stå still, helt still. Man får inte ens röra på kameran. Men man får flippa, man kan flippa igenom, vad heter en inventory. Det räknas inte som att röra på sig. Jag såg en nutcracker. Jo, vi hör den. Jag tror att du ska kunna... De är döva också dessutom. Jag tror att du ska kunna... Ja. Vars är han? Jag tror han är på andra sidan här. Upp. Jag går, ja. För jag tror att det är lite mycket väsen nu. Jag tror en mimik har ni spanat. Så jag kan höra Josef prata. Han svarar mig inte. Ja, det är inte jag och Mattias blev precis skjuten. Har han någonting på sig? Jag ser inte kameran så jag kan inte göra någonting. Jag kan inte se kameran så jag kan inte göra någonting med den. Ah, shit. Aj. Jag har ingen aning var fan han är. Är du? Nej, jag är ganska död. Josef? Någonting, ta dina grejer. Jaha, vänta. Vi kan ju kolla. Oh shit, butlern är på banan. Men han har lite problem med en dörr. Jaha. Vet du, han sitter fast i taket. I en vent. Aha. Så det
Du är där och går runt också. Nej. Det är inget. Vem fan är det där? Ingen av oss, så strunt i han. Hallå? Strunt i han, ja. Strunt i han, strunt i han. Oh shit. Vad var det som tog dig, Josef? Nutcracker. Samma, det tog Mattias också. Practice nuts. Filip försvann där. Ja, där är han. Report to the company building on the to send the scrap metal. You have 2 days left to meet the pilot. You can use the to meet the other pilot to the company building. Ska vi sälja de här walkie-talkiesna? Är de värt någonting då? Nej. Jag tror inte de är värt något. Oh, 32. Not killable. Ja, precis. Vi ska göra ett speciellt köp faktiskt. Alltså, vad då för köp? Okej. Jag tror att vi till och med fick den lite billigare.